Och rollspelsfamiljen ger en uppsättning av fria ligan för rollspel. Hej och välkomna till detta, tror jag, femte programma, eller? Kan det vara så? Ingen koll. Ingen räknar, ingen bryr sig. Jag har skrivit lite. Vad har du skrivit då? Jag och Sören tänkte att prata ihop oss om fången som togs efter attacken. Jag identifierar medicin att det är opium. Vad användes det till var vårt fokus. Vi spekulerar i att det säljs till adelsmän i en kriminell verksamhet, men med tanke på vad jag sett i häxrum så funderar jag på om opium kan användas till att droga ner ett övernaturligt väsen. Jag antar att jag är berörd av den händelsen efter gasten. Planen är att låta fången rymma och sedan förfölja honom för att undersöka vart fången tar vägen och vart det har för, och vad det har för sig. Vad används opiumet till? Jag är den som sitter och väntar på att fången ska vakna och rymma för att se vart han tar vägen. Är det något jag är bra på så är det det här. Ute i en buss med utsikt över det här skjulet som ni har varit i. Det är mitt i natten. Du är rätt trött, så du har att göra att hålla dig vaken. Men mycket riktigt, planen verkar någorlunda funka. För framåt tre tiden på natten, två tiden kanske till och med, så stapplar det ut en person. Du märker att han trevar upp dörren. Och han har svårt att hålla balansen. Ena armen hänger liksom som att den är helt skadad. Ja, men jag inväntar. Jag låter honom få gå en stund och se hur hans uppmärksamhetsnivå är. Så jag vet hur långt ifrån jag kan smyga efter honom. Ska du slå en gömma dig eller genomskåda? Han tittar sig omkring när han kommer ut för att se liksom om han är någon som kollar på honom. Och sen så börjar han kolla sig runt, lite runt stugan. Bildar sig en uppfattning om han är. Sen börjar han pipa in mot huset här. När han har gått runt huset, kollat i fönstren, så tycks han bestämma sig för att gå in i stora ingången. Han ska gå in! Vad är det för fel på honom? jag ska ta tag i nacken på honom, kasta iväg honom, slänga ut honom och sen förfölja honom. Okej. Okay. Han mår bara... Försvinn! Vad är det du inte fattar? Han börjar lubba. Du hör inte hemma här. Jag tar upp mitt gevär så här och bara... Du hör inte hemma här! Och skriker jag till honom. Han springer. Och så börjar jag gå efter honom med bestämda steg. Och med mitt gevär hyttandes. Så jag kan valla honom till utgången. Ja, han springer mot utgången. Livrädd. Ja, men det är låst. Som att jag stannar. Han får panik. Han liksom, vad ska jag? Hjälp! Han börjar springa åt sidan här. Vart ska jag? Hjälp! Han springer mot ån. Han kommer inte över staketet. Det är ju sådana här piggar över. Det går inte klätt. Han är ju skadad i armen. Han hoppar ner i floden och dras med i vattnet. Han försöker hitta något sätt att liksom gå ut med kanten under bron där, liksom på de stenarna som är upp mot brofästet. Det här är den sämsta pursue-jakt jag någonsin haft i rollspelshistorien. Det är... I'm blown away. Jag försöker väl gå efter kanten. Han är halvvägs in. Han verkar inte dras med i vattnet i alla fall. Du ser honom komma upp på andra sidan bron. Alltså, han kom där. Men... Ja. Han tycks ta sig upp där borta. Han gör det? Ja. Ja, jag vill... Hur öppnar jag den här grinden? Du måste ha Algots nyckel. Ja, det är ny. Jag klättrar över då. Ja, slå ett enkelt vighetsslag. Jag får nog pressa den. Du får det var nog. Väldigt mycket... Det är ju så piggar där uppe, så det kanske är så att... Ja, du kommer ju över. I kläderna och... Vet du det, landar så att jag svingar in tillbaka i grinden, slår mig i huvudet på en järnstaket och i axeln och i midjan, säger uff, blir arg. Du försöker ta emot dig mot den här statyn här vid, och, men du slinter liksom, den är rätt regnhal så att du
damper rakt ner i marken. Men du är på andra sidan staketet. Drar upp Uppsala-kartan då. Han börjar pipa neråt här. Ja. Han tar en liten omväg när han inser att han är på väg med polisuniform vid polisstationen. Så han springer liksom runt. Du märker att han kommer ner till en restaurangliknande kvarter. Ungefär liknande som det som detektiven hade. Där kilar han in i ett prång. Du märker att det står en person där som han hälsar på och stannar till och byter några ord. Jag ska lyssna. Ja, det är för jävligt. Alltså, fy fan. Ja, det var ju tur att du kom hit i alla fall. Fick du med dig i väskan? Och sådär. Nej, fick jag inte. Ah, okej, men gå in då. Så. Och så, du behöver vila upp dig. Och sen så kliver han in här inne på minigården. Den här andra personen står kvar utanför och håller vakt. Jag står en stund och observerar lite och ser vad det är för vad som händer. Ja, du ger det hur lång tid? En halvtimme, en timme eller? En timme. Ja, det enda som sker är att den här vakten blir utbytt. Du märker när de byter att de har faktiskt gevär på sig. Hängande över ryggen. Mm. Eller över ränsel på ryggen. Okej. Okay. Går den andra vakten in då i huset? Ja. Då går jag väl tillbaka och sover utanför som en luffare. För jag tänker inte hoppa över den jävla skitmuren. Nej, men det behöver du inte för att Algot kommer ju. Ja, ja, vad bra. Du, kan du öppna här, Algot? Ja, visst. Vad gör du ute så här dags? Jag förföljde en person. Du, varför haltar du? För att grinden var låst och jag behövde klättra över. Jaha, du kunde ju ha bett mig att öppna. Ja, jag trodde att jag gick öppna inifrån, för jag menar, vem har en grind som inte går att öppna inifrån? Tänker vi har ju haft lite ovälkomna besökare på sistone, så att det är ju rätt bra att ha grinden låst. Ja, det brinner, så kan man ju faktiskt stanna här i trädgården. Ja, men jag behöver ju förfölja någon. För men se till att sova lite nu, för vi har en viktig dag imorgon. Absolut. Jag går och lägger mig. Natten går. Ni får frukost. Och vad gör detektiven här? Han har sovit som en stock hela natten. Jag vet inte riktigt hur vi ska bli av med honom. Ja. Av att döma med hans hem så är det nog bara att köpa en flaska alkohol. Ja, eller så kanske han inte behöver ha mer. Han kräktes ju ändå ner golvet här. Ja. Det kommer en droska om 30 minuter, så jag hoppas att ni är klara då. Jag har lagt fram kläder till er. Jag hoppas att det är rätt storlek. Jag har tagit den friheten att mäta upp er lite. Jag tror att det ska passa er. Det är lite proprare än de där palterna ni kom i. Hur ska vi klara detta? Jag är klar. Ah, just det. Eller vad? Byta om, va? Va? Jag har lagt kläder här från några tidigare äventyr, så du kan prova dem, Rolf. Så? Därför att du behöver se proper ut när vi åker på besök här. Är det något som inte står rätt till? Jag har bara så ont. Jag vet inte om jag kan byta om. Jag får nog kanske vänta med att byta om. Du får åtminstone hänga över den här rocken över dig, så att du inte ser så skamfilad ut. Jag är rädd att vi inte insläpps annars. Ja, men det kan jag göra, en rock, det är helt okej. Ja. Och kanske byta den där kepsen mot den här hatten. Och när vi ändå håller på så kan vi väl ta på den här skjortan också. Och de där byxorna kan du inte ha. Nej, han börjar dra den också, så han börjar liksom så. Rätt som det är så har han lyckats liksom få dig att se ut som en ganska proper kar. När du tittar i spegeln så är det egentligen bara det här ingrodda smutsen och det här liksom ovårdade liksom håret. Skönt. Det är det enda som gör att du känner igen dig. Annars är det en helt annan kar som står i spegeln. Och det, du kan inte låta bli en att egentligen gilla det. Du ser rätt elegant ut, Rolf.
Fast du ser som det ut fina som folket. Om. Ja, som det fina folket. Ja, men lite som maskerad. Usar i själen. Ute på gården rullar upp en taxidroska. Inga bananer. Nej, inga bananer. Ni får hjälpa betjänten att bära ut den här Olaus som pignat till på vägen ut där. Ni hivar upp honom på hans häst och säger till honom att rida hem till sig. Han ser lite molocken ut. Jaha, jag trodde vi var kompanjoner. Ja. Åt ni precis frukost utan att bjuda mig? Har du saker att ta hand om hemma, sa du? Jo, det har jag kanske. Men när ska vi åka till den här häxkatten igen och kvittera in pengarna? Var det på söndag eller? Söndag. Okej. Okay. Då är det begravning. Ja, då syns vi då. Hej då. Ja. Hej. Ni åker genom stan. Jag behöver bli påmind. Varför ska vi träffa Linnea nu igen? Är det hon som är ägaren av slottet och typ vår uppdragsgivare eller? Ja. Ja. Det var jag hört också. Men varför är vi på sjukhuset då om vi ska träffa henne? Är hon en mentalpatient här? Jag ska kanske bara dålig. Eller är hon en doktor? Eller är hon sjuk? Eller? Jag tänker att de ska låsa in oss. Ja, det låter otrevligt. Algot går fram till stora grinden. Det är en stor så här metallgrind. Vad jobbar hon här eller? Ja, man kan väl säga att hon är uppdragstagare här. Vad innebär det? Att hon bor här tillfälligt. Är hon en patient eller jobbar hon här? Hon är patient. Vi ska på besök. Därav de fina kläderna. Fram till grinden kommer en vårdare. Med vit rock. Det är en stor ståtlig kar. En sån där som de flesta kvinnor blir lite knäsvaga av. Muskulös. Han har ett, typ som att någon har slagit honom i ansiktet så, lite rådnad liksom. Han går fram till porten och, ni är väntare, välkomna. På trappen kommer ut en fryntlig kar. Ja men hallå där, välkomna, välkomna. Ni ska till min favoritgäst, förstår jag. Ingen aning vem din favoritgäst är, men vi är här för att träffa Linnea. Ja, du var rolig du. Det är klart att det är Linnea som är favoritgästen. Kom in. Jag har förberett åt er så att ni ska få sitta ostört. Det var visst så det var sagt. Linnea är ju väldigt specifik med detta. Så ni ska få låna mitt kontor. Ja, okej. Så om ni bara väntar här så ska doktorn här släppa in er. Det var ett litet. Rum. Ni kommer in i en lokal som ser ut som någon slags uppehållsrum. Det sitter faktiskt lite vårdtagare här. I enkla ljusblå kläder. Ser ut som en lite tjockare pyjamas allihopa har på sig. Någon spelar schack, några spelar kort. En sitter och bara tittar rakt in i en vägg. En person står och försöker se ut genom de små gluggarna, de här små fönstren som finns. De är liksom lite för smala för att en person ska kunna få ut huvudet genom dem. Ja, som sagt, ni kan gå in på mitt kontor så kommer Linnea när som helst. Och jag önskar en trevlig vistelse. Och så säger ni till om det är någonting. Det här ni brukar träffa henne, Algot. Nu var det länge sedan vi... Jag har så många. Jag tror att vi får be om att få en mer lämplig mötesplats nästa gång. Mm-hmm. Ja. Varför är hon på sjukhuset? Vad är hennes åkomma? Det här är ju, om ni inte förstod det, ett mentalsjukhus. Jag rekommenderar att ni inte nämner det för henne. Jag börjar titta på de andra i gänget. Vad gör vi här, typ? Jag vet inte.
Dörren öppnas och in kommer båda doktorerna. Med sig på en rullstol har de en gammal, gammal dam. Ja. God dag, kvinn. Har all gått dagordningen? Ja, jag har tagit mig friheten att låta trycka upp några extra med för att samtliga i sällskapet ska vara med. Men först en liten ordningsfråga kanske. Dina vårdare, så de verkligen... Ja, de tittar lite på varandra och så går de ut och låser dörren om det. Jag har, han delar ut. Ja. Här har ni era dagordningar och på baksidan så finns det en text som kan vara bra att ha. Ja, Linnea, är ni beredd att starta mötet? Jag startar mötet nu. Ja, ja precis. Har någon som kan förorda kandidaterna? Då är det så här att vi har 4 stycken applikanter som har kontaktat oss. Och sedan har vi dessutom kallat på 2 stycken. Jag ska presentera dem och så ska de få lägga till ett litet ord här. Först här har vi... Sören, vill du vara vänlig att presentera dig för Linnea? God afton. Mitt namn är Sören Storm. Bekänt hos familjen Von Essen innan. Jag har dessutom varit i kontakt med familjen von Essen och han har mycket riktigt rekommenderat Sören att söka sig till sällskap till han ska besitta vissa förmågor. Ja, ja. Han har mycket goda vitsord och har visat sig relativt lugn i vårt sällskap i den korta tid de har varit hos oss. Kan kandidaten berätta något om sin gåva? Ja, jag har... erfarenheter av identifiera bortbytningar. Algot, kan du bekräfta Sörens gåva? Jag är inte bekant med hans gåva, men som sagt, von Essen har givit goda vitsord och lämnat garanter att han är den han utsäger sig för att vara. Han har blivit kallad. Intressant. Ja, han har blivit kallad och har infunnit sig och... jag förordar att han ska bli godkänd som medlem om han så önskar. Ja. Nästa kandidat är Karna Pilto. Ja, det är jag. Du har ju infunnit dig hos Sörens rekommendation. Och ja. Ja, kanske att du kan presentera dig och dina förmågor. Ja, jag är en jägare i socknen. Ja, inte den här socknen, en annan socknen. Du bär på något mörkt, ser jag. Hur är din karaktär? Dras du mot våldsamheter? Ja, det är snarare att när det finns någonting värt att skydda, då ser jag till att skydda med alla medel. Så de här, så nickar jag åt alla andra, de tycker jag är värda att skydda med våld om så krävs. Eftersom jag är inte så bra på ord, jag är inte så bra på sociala sammanhang. Jag lever i skogen, jag är mer bra på våld, fast jag går inte omkring med onödigt våld. Jag förvåldar mig inte på folk hur som helst. Nej. Bara när nöden kräver det. Eftersom jag är en jägare så handlar det om nöden. Jag går inte omkring och jagar djur utan att... Jag tror räcker nu. Ja. Med absolut. Hur är fröken Karnas relation till väsen? Jag har inte så många relationer med väsen. Hon har varit med på det senaste uppdraget som jag uppdaterade dig på. Och det tycks de ha klarat med bravur. Det stämmer. Och det var ingen bra relation. Algot, hur skulle du beskriva den här kandidatens karaktärsdrag? Jag tycker att det hon beskrev passar ganska väl på den bild jag har fått av henne. Hon har under tiden i slott visat sig vara resonabel. Kanske något klåfingrig. Hon har vittjat biblioteket vid något tillfälle. Men jag har inte sett att det har försvunnit några böcker. Jag tror att hennes heta temperament skulle kunna gå att tygla om hon får goda kamrater som hon lär sig att respektera och älska. Har Algot några tvivel kring den här kandidaten? Hon har
lätt att ta till stora ord som hon inte riktigt tycks förstå själv. Vilket verkar sätta henne i knipa. Men förutom det så har jag inget att invända. Ja, det är därför jag är med Sören. Sören har sagt att han ska lära mig bete mig i sociala sammanhang. Ja, och då har vi en annan lite... Ja, det är ju Rolf som följer med här. Jag kan inte riktigt säga att jag har uppfattat vad hans förmåga är eller vad det är som har dragit honom till sällskapet. Men han kanske kan förklara detta själv. Ska jag säga något? Ja, det är önskvärt. Ja, förlåt. Vad var det vi pratade om? Vi vill veta varför du vill vara med i sällskapet. Gratis mat. Tak över huvudet. Jag är vän med Karna. Algot, finns det något positivt omdöme du kan säga om den här kandidaten? Ja, jag upplever honom som mycket harmlös. Men inga, jag märker ju att det är någon förmåga dold. Är det inget han har visat? Jag har inte sett någon förmåga. Däremot så har jag sett att han har visat på en beslutsamhet. De drog på sig lite bekymmer till slottet. Och det ska vi återkomma till såklart. Jag ska fylla i dig om detta. Men då var han en av dem som faktiskt visade stort mod och försökte driva bort dem. Även om det inte gick så där jättebra. Känns det som en förmåga hur fort man dricker en flaska? Nej. Nej, okej. Nej, då är kanske Olaus bättre än mig för all del. Men du har ingen erfarenhet av väsen och annat oknytt? Ja, alltså, jag har ju kanske, lite. Alltså, ja, sett vissa saker. Ja, som var? Som de döda kommer tillbaka till livet till exempel. Eller jag vet inte om det var ett liv, de såg ganska döda ut fortfarande, men de reste på sig i alla fall. Ja. Jag har inte blivit, eller fått någon, Ja, låt flickan komma fram också. Hon är samma färger och samma utseende, men jag undrar om hon har samma karaktärsdrag. Kände ni min mor? Nu är det inte ni som ska ställa frågorna här, utan det är vi som ska fråga er. Sofia är alltså det nyaste tillskottet som har kommit hit genom de här gästernas omsorg. Det tycks som att de förbarmade sig över henne på häxkatten. Och när de kom tillbaka så hade de med sig tösen. Jag tror, eftersom vi vet om historien med hennes far och mor, att det kanske är för hennes bästa. Som jag förstår så var hon besatt. Kan du berätta om det själv, Sofia, vad din erfarenhet är? Jag minns inte så mycket. Jag minns bara att ibland så kändes det som jag var frånvarande på något sätt. Och jag gjorde saker utan att jag hade något minne av det. Och så såklart så var det ju så att när det här spöket flög ut ur mig och det blodiga manuset. Den sista medlemmen, nu är hon borta igen. Det är svårt, man vet inte riktigt om hon hör vad man säger. Jag kan inte den här sången är tanken att vi ska sjunga med. Den sista kandidaten. Ja, den sista kandidaten är ju Ingrid Mörk, som ju jag förstår har haft en koppling till dig och dina sinnen. Hon har infunnit sig efter er kontakt och är nu här. Ja, jag har sett att hon har haft en liten skyddande hand över den unga tösen här. Hon tycks också försöka sig på de här mera spirituella förmågorna. Tala med andar och se in i framtiden och annat. Ja, hon har besitter en stor förmåga. Frågan är om hon har rätt karaktär för uppdraget.
Enligt de andras vittnesmål så gjorde hon en stor insats i att besvärja den här prästen som ju var uppdragsgivare till detektiven. Så hon har nog visat sig ganska kapabel hon också. Nåväl, då har jag fått en presentation av de nya kandidaterna. Är samtliga kandidater redo att inträda i sällskapet med att värja eden? Ja. Får jag ställa en fråga först? Ja, det är brukligt att ställa en fråga. Dessutom så kan det ju vara bra att läsa eden innan man svärjer den. Är det sant att min farfar var med i sällskapet? Nu är det så här att du är ju inte invigd ännu. Så att vi kan inte svara på frågor om sällskapet. Du kommer förstå att man inte röjer andras identitet för någon som inte har svurit eden. Och ni har ju inte svurit eden ännu. Åh, dig låtas! Ja, varför får... det är bekant för dig. Är det när man tar blod från en? Ja, det kan man säga. Men det behöver ju inte bara vara blod. Det kan ju också vara andra livsvätskor. Men om Kana läser ordentligt så står det att hon inte ska, tänker tillåta det. Ja, varför ska jag inte... Men om vi är sjukvård kan ju åderlåtning vara bra. Det har läkarna slutat med för ett tag sedan. Jaha. Det förklarar en del saker. Underjord. Vad menas med förverkligas av det ting som under jorden framföder? Det betyder att du inte ska låta de underjordiska tingen bemästra dig. Som potatis, va? Eller... Nej, som väsen du har... Allgott? Ja. Är de här kandidaterna tänkande människor? Kan de läsa en vanlig bok? Ja, inte mycket böcker. Majoriteten av dem tycks vara läskunniga. Men några av dem är lite skamfilare som du märker. Men jag tror ändå att det här sällskapet som helhet skulle kunna komplettera varandra ganska bra. Några besitter tankens makt. Några är mer benägna till handling. Och tillsammans tror jag att de kan komplettera varandra. Vi klarar ju det här vid häxkatten. Ja, det gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Med vissa förluster helt klart. Fruktansvärda förluster. Extremt hemska makter som finns där ute. Ja, det var 50 år för sent. Ja, har ni läst eden? Ja. Mm. Är ni beredda att svärja eden? Jag är beredd. Ja, antar jag. Ja, okej. Ja. Och Sofia, vi måste veta att du är beredd. Då läser vi tillsammans. Jag svär att icke låta mig förledas, åderlåtas eller förvekligas av det ting som under jorden framföder. Jag svär att icke låta sinnet grumlas. Blicken är klar, tanken är skarp, handlingen rättrådig. Jag svär att låta sällskapet gå före egna ambitioner och känslosvallningar. Mitt liv för mina kamraters. Jag ger dig, o heliga Artemis, mitt liv för kampen mot väsen och beskyddande av mänsklighet. Allgott, punkt nummer två. Ja. Punkt nummer två är alltså uppdrag. Det är rapport från medlemmar angående kommande uppdrag och planering. Ja. Kommande uppdrag handlar om en familj som har sökt upp sällskapet som jag förstår för att det har försvunnit pojkar i bygden. Och detta är det enda uppdraget som är på ingående. Ja, vi har ju det här med opiumet också. Ja, berätta. Vad gör vi med det? Ja, nej, jag förföljde ju den här fången som tog sig fri. Vilken fånge?
Ja, det var ju en kvinna på häxkatten som hade, som jag inte riktigt förstod vad hennes inblandning var, men hennes väska togs och i väskan låg det flaskor med opium. Och det här ville hon ha tillbaka och hon har anlitat eller har kontakter inom den undre världen som attackerade oss i huset och sköt Rolf. Och så vi tog, Sören tog en till fånga och så släppte vi honom, eller ja, vi lät honom tro att han tog sig loss och sen tog han sig ut och jag förföljde honom till Ängsgatan. Ja. Argot. Ja. Ordna upp det världsliga i denna historia. Ja, hon har faktiskt följt dagordningen för hon är på punkt B, uppdrag B, uppdatering om pågående uppdrag och framsteg. Och det tycks ju som att det här är en konsekvens av det uppdraget som pågår just nu. Där vi har löst ett uppdrag, ett kall på hjälp från den här privatdetektiven. Som i sin tur tycks ha blivit kontaktad av byn för att lösa en gast i jorden. Detta tycks vara klart förutom den här lilla detaljen som Kana nämnde och dessutom den ännu mindre detaljen om betalning. Känner vi privatdetektiven väl? Är det den privatdetektiv som ja, vi känner? Ja, det är han som springer och ränner hela tiden och som har även försökt komma in till dig här på sjukhuset. Ursäkta, jag vill bara påpeka att på A så står det även öppning och då vill jag bara påpeka att vi har en begravning också. Det är en planering. Det är noterat. Jag lägger det till protokollet. Och slutligen då avslutar uppdrag, resultat, framgångar och lärdomar. Där skulle ju faktiskt sällskapet här kunna få säga vad de har dragit för lärdomar från det uppdraget som var. Det är ju viktigt att vi i sällskapet lär oss av det vi utsätts för och så att vi kan använda det till vår fördel framåt. Så, vad lärde ni? Ja, att om man lyssnar på vad gastar säger så kan man finna lösningen till vad som krävs för att få dem till ro. Avtören. Jag sa ju att han är lämplig. Ja, någon mer lärdom från uppdraget som är slutfört? Ja, att det finns onda krafter som gör att oskyldiga ser skyldiga ut. Ja, det var en viktig lärdom. Mm. Trolldomen kommer i många skepnader. Därav begravning på söndag. Mm. Ja, då går vi över på punkt nummer 3, ämbetsrapporter. Om du kan redogöra för medlemmarnas andliga välmående och behov. Ja, de kanske skulle kunna bli mer välmående på ett världsligt plan möjligen. Mm. Ja. Ja, rustmästaren. Kan jag notera att vi har bara ett grundlager av vapen och utrustning. Det är mycket att önska där. Det mesta har följt med på tidigare uppdrag. Försvaret av slottet behöver ses över. Det har varit ganska mycket attacker på senaste. Och därmed går jag över på väktare. Och det är just det att territoriet har ju blivit invaderat. Vi har lyckas få lugn nere i runt häxkatten där det har varit oroligheter. Men vi förstår att det är något lut på gång västerut också. När det gäller skattmästarens uppdrag, det vill säga ha ordning på våra finanser, så kan jag säga att vi har de senaste dagarna haft ett stort utflöde av finanser. Vi räknar också med en stor utgift i och med en beställd banantransport. Vi är beroende av att det kommer in pengar ganska snart om vi inte ska behöva sälja av saker från slottet. Råder det slöseri? Nej, det är nog mest undertecknad som inte riktigt var beredd på hur mycket det rör sig runt det här gänget helt enkelt. Vi får då ordning på dem snart. Skuggmästarens rapport, där vet vi att det är någon som har ögonen på oss. Vi har märkt att det har varit folk som har varit och smugit ganska mycket på sistone. Den här privatdetektiven, jag fick vakta honom hela natten. Jag kunde inte lämna honom en sekund i rädsla att han skulle ställa till med något bekymmer. Dessutom så har...
Dessutom har polisen haft väldigt många ärenden till oss, och nu dessutom den här undre världen som har skickat in boar och banditer som lyckligtvis det här sällskapet har tagit itu med. Gällande slottsmästarens uppdrag så har vi bibehållit våra byggnader. De är tyvärr i mycket dåligt skick. Det regnar in på andra våningen och vi behöver byta fönster. Skjulen är fortfarande i raseringstillstånd. Gällande kunskapsdirigentens uppdrag så har vi inte fått in några nya böcker till de gemensamma samlingen. Detta är ett mycket viktigt uppdrag för den här gruppen. Jag tror att de är medvetna om att information är det bästa vapnet. Och slutligen, jag har ju inte heller kunnat sköta några direkta träningar. Jag är ju inte riktigt kapabel till det heller, utan jag hoppas att vi kan... Jag hoppas att vi helt enkelt kan finna någon exercismästare ganska snart. Och därmed kommer ju då frågan om vi skulle tillsätta de här ämbetena. Är det ingen som är på de här ämbetena? Det närmaste vi har är själasörjare i form av Linnea här och så slottsmästare i form av mig. Ja, och ingen annan på de andra? Tyvärr icke. Är det någon som känner sig lämplig att ta ett uppdrag? Ingrid kanske skulle passa som, vad heter det, exorcismästare. Exercismästare, om jag får be. Det är nog inte riktigt Ingrid. Däremot så skulle man väl kunna tänka sig Ingrid som en själasörjare kanske. Ja, definitivt. Vi har ju en väktare på plats redan, en självutnämnd väktare. I form av Kana då. Ja. Oj. Tanken slog mig också. Vilken ära. Ja, tack för förtroendet. Jag vet inte. Jag ska inte göra er besvikna. Eller ja, nej, jag kan inte, jag lovar ingenting. Jag ska göra mitt bästa. Mm-hmm. Vi tar det som ett ja. Sören kanske en skattmästare? Eller kanske mer rustmästare. Jag kanske både rustmästare och skattmästare. Vi kan väl börja med skattmästaren. Det noterar. Jag skulle kunna ta på mig rollen som kunskapsdirigent. Jag gillar ändå böcker. Ja. Och jag tror att Rolf skulle nog passa alldeles ypperligt som skuggmästare. Okej. Okay. Mm. Ja. Ja, med den lukten så kan han ju röra sig överallt, utom överallt. Ja, tack. Ja, nej, men då har vi tillsatt så mycket som en själasörjare i form av Ingrid, en väktare i form av Karna, en skattmästare i form av Sören, slottsmästaren kvarstår som mig, kunskapsdirigent i form av Sofia, och så har vi fortfarande ingen exercismästare, ty... varken Linnea eller jag behärskar detta. Mitt förslag är att vi själva är våra egna exercismästare tills någon lämplig person dyker upp. Du hör, Linnea, att det finns lite tankar här. Det kan bli bra tillskott, tror jag. Ja, då kommer vi till övriga frågor. Och då inga frågor är anmälda i förväg, men... vi har ett antal nya medlemmar som såklart får ställa frågor om de så önskar. Jag tror att Sofia hade någon fråga. Ja, var min farfar med i sällskapet? Ja. Var min mamma med i sällskapet? Ja. Ja, flickungen är väldigt lik sin mor. Jag såg henne. Minsan. Var det allt? Ja. Är det någon annan som går och bär på några frågor? Vad händer om någonting bryts? Hittills har det aldrig hänt. Ja, jag förstår. Då är jag nöjd. Dörrar går inte igen. Nej. Inga fler frågor? Det behövs ju, det pratas ju om inkomst. Betyder det att vi inte tar uppdrag som inte ger inkomst? Jo, självklart gör vi det.
Ja. Men vi har ju utgifter som vi måste komma ikapp med. Mm. Så att om vi kan inbringa en ersättning i när vi tar uppdrag så är det inte till någon nackdel. Jag kan ta emot de pengarna så ger jag dem sen till skattmästaren. Jag tänkte att jag ger mina till skattmästaren direkt. Jag tar upp mina 2 kronor och ger dem. Ja, jag gör likadant. Vi har dessutom några nya initiativ som jag förstår. Lite projekt och initiativ. Och det var ju det här med någon väska som ni skulle avyttra. Begravningsärende. Mm-hmm. Och något mer som vi kan ta till protokollet. Samarbeten, jag vet inte, ni tycks ha bundit mycket trådar tillsammans med den här detektiven. Är det något ni tänker fortsätta med? Det är väl någonting som tiden får utröna. Jag skriver det till protokollet, eventuellt samarbete med detektivbyrån. Pojkarna som simmar stilla i vattnet är en viktig fråga. Sen rör det sig på i Småland, har jag fått rapporter om. Ja, Småland har ju kallat på oss. Vi får väl undersöka den saken närmare och se ifall vi har något mer konkret att ta på. Eller vill Linnea att vi prioriterar det före andra uppdrag? Pojkarna som simmar stilla är viktiga. Jag tänker detsamma. Då är det fastställande av nästa möte och då är mitt förslag att vi liksom denna gång träffas här på sjukhuset. Kanske att vi kan försöka få en bättre och mer ändamålsenlig lokal till den gången. Det är lite trångt här nu tycker jag. Ja, vi kan väl vara kanske på mitt större kontor. Det borde finnas här någonstans. Ja, det finns det säkert, Linnea. Ditt kontor är säkert här någonstans. Ja. Ja, då kommer vi till punkt 6, det vill säga avslutning. Och då ska jag summera kort vad vi har bestämt. Vi har tagit oss an 5 nya medlemmar som har fått presentera sig. De är nu fullvärdiga medlemmar med rätt att gemensamt förfoga över våra resurser. Vi har summerat våra uppdrag i form av det på häxkatten och dessutom har vi blivit ombedda att hjälpa en familj med några försvunna pojkar. Vi har tillsatt inte mindre än 5 nya ämbeten. Det innebär också att vi har löst Linnea från själasörjaruppdraget, vilket nog är bra med tanke på att du inte är tillgänglig under veckorna. Vi har fastställt nästa möte till torsdag nästa vecka och vi är det är dags för en avslutning om ingen tycker att jag har missat något. Allgott. De att ta det varligt med herr Linnéus böcker. Det ska jag göra. Jag ska försöka få dem att förstå värdet av att upprätthålla ett större bibliotek och att bibehålla den skatt med böcker vi har. Ja. Ja, då är det önskvärt att ni avslutar, Linnea. Då är mötet avslutat. Vi ses igen nästa torsdag. På mitt kontor. Mitt större kontor. På ditt kontor, ja. Precis. Algot går bort till dörren och knackar på den och de här stora, snygga, biffiga vårdarna kommer in. De hämtar Linnea och kör iväg henne. Ni märker att de lutar sig ner och spänner fast hennes armar så att hon inte kan röra sig. En annan vårdare kommer och visar er ut igen. Ni får gå samma väg som innan. Sjukhusdirektören, han vinkar adjö. Jag hoppas att rummet var till er belåtenhet. Perfekt. Ja, alldeles utmärkt. Ja. Ja, men, vi skulle behöva ett större. Ja, ha ett större rum. Eller vi alla behöver ett större rum. Då ska jag se om jag kan ordna det. Det borde nog gå. Vi ska se över detta. Det är viktigt välkomna. Att det ser ut som hennes kontor. Hennes, Linneas. Ja, hon tror ju att hon har ett kontor här. Ja. Vi brukar spela med. Jag tycker vi fortsätter spela med. Ja, det är ju det jag får betalt för. Ja, ha bra. Ja. Då är vi överens. Vi lämnar grindarna och kommer ut till Uppsala igen. Ja. Droskan står och väntar på er. Mm. Och det är en tryckt stämning.
Algot hoppar in och verkar förvänta sig att ni ska med. Ja. Jag ber att droskan gör en omväg vid Meadow Street, så kan jag peka ut vart platsen är. Ja, ni åker till Midas och alla blir bekanta med att det finns ett kvarter där på Meadow Street. Och att där finns det en ingång där det står en kar och röker. Och det tycks som att det är någon slags restaurangverksamhet där också. Som där har Laos bo. Ja, fast ett annat ställe då. Någon restaurang. Det var något. Det är något med kriminella och restauranger alltså. Du vet, man kan inte vara kriminell på en tom mage. Va? Är det så? Ja, det verkar vara så. Okej. Ju mer mätt man är, desto mer benägen är man att begå brott. Det är därför det är bra med fasta ibland. För att bana karaktär. Det sa min mor till mig när jag var och växte upp. Korruption, sa hon. Den ligger i magen. Men min far sa tvärtom. Ja. Nu ser vi hur det gick för honom. Men det är ju större chans att du norpar bröd när du är hungrig än när du inte är hungrig. Ja, då har du ju helt rätt i. Då ligger det ju fortfarande i magen dock, korruptionen. Vi kommer hem till grinden. Där står ju den här pojken och hans familj och hänger. De verkar se lite vilsna ut, för de kommer inte in genom grinden. Ja, droskan stannar och släpper av er och åker vidare. Algot går in. Jaha, ursäkta. Är vi tidiga, eller? Just det, det var jag som bjöd hit dem, va? Ja, de var en säng här igår, men då var vi lite upptagna. Har ni ju övervägt vår förfrågan? Ja. Den är aktuell. Åh, det glädjer mig så. Hörde du det, Wilhelmina? De är intresserade. Det är ju viktigt att våra barn ska förbli orörda och växa upp. Framförallt nu när chefen har sagt att vi ska göra det också. Det är också givetvis. Vem är chefen? Hon, tanten. Ja, just det. Hon är det. Men vi kan ju inte göra det. Vi måste åka i så fall först efter söndag. För på söndag har vi en begravning, förstår ni? Ja, så vem är det som har... Är det i häxrum? Är det en bonde? Det ligger söder om här, va? Ja, det är det. Det var mycket tragiskt. Det ligger ju ganska nära... Jag tror att det ligger ett färjeläge där någonstans. Därifrån kanske man kan frakta sig med båt sedan. Vill ni att jag undersöker om det finns en transport för oss? Ja, det önskar jag. Och då är det alltså efter söndag, alltså sent på söndag eller måndag kanske då? Ja, någonstans. Måndag kanske är bättre. Har ni någonstans att bo där i trakterna? Det är inte säkert att jag kan ordna transport exakt samma dag. Det beror ju lite på när de har levererat sina varor. Här löser vi. Det finns granar där. Ja. Skulle det kunna vara så att vi kan bo hos min far? Dog inte han? Nej, jag räddade livet på honom, va? Ja, han lever. Just det var jag som räddade honom. Jag trodde han dog. Ja, just det. Han lever ju. Han lever ju för att, ja, eller lever han verkligen? Eller ja, det märker vi. Vi märker helt enkelt hur det ligger till när vi kommer dit. Är han död? Nej, men med tanke på hur han höll på att dö, så menar jag bara på att det kan ju ske igen. Okej. Ja, nej, alltså att han kanske har avslutat sitt liv redan. Nej, det tror jag knappast. Va? Ja, han försökte ju avsluta sitt liv då, för några nätter sedan. Han har hängt sig? Nej, han högg ju sig själv med kniv. Ja,
Ja. Igen? Va, igen? Nej, det vet jag inte. Det är det vi inte vet. Jag räddar ju hans liv. Annars hade han blött ut där och då. Och nu har han gjort det igen? Nej, det vet vi inte. Jag säger bara, jag vill bara att det ska vara tydligt att vara, alltså, har man gjort det en gång så kanske han kan göra det en gång till. Det är det jag menar. Så att vi är förberedda på det värsta, så blir det mycket bättre när det är någonting bättre. Då är det en stor lättnad och man, vad skönt det är. Off. Här har jag förberett mig på det värsta. Och hade det värsta, om det är det värsta, ja men då är man förberedd. Är det inte det värsta, ja då är det en stor, stor lättnad. Så brukar jag tänka. Sofia ser helt traumatiserad ut. Det är säkert, nu tänker vi det värsta för att tänka det positiva. Jag tycker att Karl borde hålla lite tyst nu. Tänk på Sofia. Jag försöker tänka på Sofia, men jag håller tyst nu. Ja, vad var det han sa, betjänten? Att Karna pratade lite för mycket och satt sig i trubbel ibland. Ja, det är väldigt starkt efter det här. Ursäkta, tror ni att man skulle vi kunna få slå upp vårt tält inne på gården här tills på söndag då? Ja, det har varit lite mycket stök här för tillfället på sistone. Men vi kan hjälpa er och ha koll på. Det vore så skönt att få lite fredat utrymme. Vi har försökt att tälta i parker här i stan och det kommer folk att försöka avhysa oss hela tiden. Det hade varit så skönt att få några nätter utan att bli bortskuffade. Kan vi inte låta dem sova på sofforna eller något? Ja, men ni hade tält, sa ni. Ja, visst, tror jag. Det fungerar bra bara vi har tillgång till rinnande vatten. Ja. Ja, visst. Ja, rinnande vatten finns det här. Tack. Jag ser ju det. Fyrisån rinner ju jättefint här igen. Jag tittar på om de har vapen på sig. Nej. Nej. Jag tittar på om de har någon särskild ställning och kroppshållning som visar på att de har lite bra core-träning som att de kan slåss. Nej. Titta på den här lilla. Kom in, ja, kom in här då. Ni kan få bo här. De ser inte ut att kunna slåss alls, faktiskt. Det här är kyrkans folk. Ja. Det är helt otänkbart för dem att slåss. Då så. Då kan ni få övernatta här. Huset som ligger nere vid ån, det var någon form av trädgårdsskjul och grejer. Båtskjul skulle du nog säga att det är. Man har nog fiskat och fått mat. Ja, eller så. Ja, precis. Ja. Det andra byggnaden som ligger på gården. Mm. Jag har gått och kikat lite grann på vad det kan vara för något. Ja. Ser ut som, alltså det är en stenbyggnad. Ser ut som någon slags mausoleum. Mm. Jag känner lite grann på dörrarna där. De är låsta. Sen går jag ett varv runt och bara kollar hur det skicket är på den byggnaden. Det är ganska intakta stenväggar är det. Hänger massa växter, murgröner och grejer så. Mm, mm, mm. Det är ju inte underhållet. Några växter har väl börjat krypa in i sten och håller på att göra så här frostsprängningar. Mm. Det är ju ett hus här nere med det, vet du. Ja. Jag går och kikar, inspekterar det också. Ja, det såg inte bra ut. Det ser ju lite ut som ett växthus. Mm, lite åt den karaktären, men inte med så mycket fönster. Det är mycket fönster i taket, ser du. Några krossade rutor med, så det verkar ha läckt in. Det kan vara ett orangeri. Ja, mer åt det hållet. Okay. Det är en massa lårar och bänkar och grejer, så lite trädgårdsverktyg är det där ute också. Mm. Går och känner på dörrarna här, de var låsta också. Där var en dörr som var öppen, mitt i bukaget. Mm. Kan jag värma in där? Du kravlar in där, det är ett mycket riktigt ett orangeri som är igenväxt. Det är totalt kaos. Till och med så att det är fönster, eller det trädet som har börjat täcka ingången där som du gick in genom. Dess grenar har börjat ta sig in i huset. Liksom. Okej, ja.
Yes, ja, ja. Då så. Slår vi igen den där igen. Mm. Rädda det som räddas kan. Ja, typ. Ja, hörni. Jag tycker nog att vi bryter där. Även om ni inte fått göra så mycket idag så har ni ändå gjort... Jag tror att ni har lärt er en hel del om hur sällskapet tänkt att vara uppbyggt faktiskt. Ja, att de är galna. Lite så. Ja. Säger ni om Sofia? Jag ligger i Sofias släkt. Galenskapen. Japp. Men de går ju i sin släkts fotspår, gör ju. Ja. Det är, jag sitter här och ska ge erfarenhetspoäng och ni pratar, ni håller på med annat. Ja, men Sören, Sören fick 4. Ja. Mm. Jag vet. Deltog du i spelpasset? Ja. Ja. Konfronterar du ett väsen? Nej. Nej. Ha. Och ni identifierar inte ett heller? Nej. Påverkades du av din mörka hemlighet? Jag skulle säga att jag gjorde det. Ja, lite kände jag att det påverkades. Som den här eden kände jag blev jobbig. Att jag ska inte... Alltså förledas, förveklas av det ting som under jorden framföder. Och att inte låta sinnet grumlas. Och det tycker jag känns jobbigt. Att sällskapet går före med tanke på att hon enligt min hemlighet sålde själen till ett irrbloss. För att rädda livet på mig. Och ifall om det där irrblosset vill kräva in någonting så kommer det gå emot Eden. Och det tyckte Karna var väldigt jobbigt. Och det var därför hon ställde frågan om man bryter. Vad händer då? Ja, det köper jag. Det är absolut din mörka hemlighet. Och likadant Sofia där med att du fick reda på att de var med i sällskapet. Och att Karna sen ponerade att de har haft ihjäl sig själva. har smidig. Har Sören eller Rolf påverkats någonting idag? Nej, inte jag. Nej. Idag har ni inte tagit några risker för att skydda andra människor. Det var en jävligt stor risk att klättra över den där grinden, ska du veta. Den var... Det såg så enkelt ut. Man skulle ha en lucka och du bara baram. Ja. Har du lärt dig något nytt idag? Och i så fall vad? Ja, om orden. Ja. Sofias föräldrar var med, så det ligger i släkten. Hur orden fungerar. Att orden är galen och hur den funkar. Mm. Ja. Ja. Sen kan man få en XP för att man utvecklar något i högkvarteret. Tänker ni göra det idag? För så fall måste vi bläddra fram till dem också. Vi ska se här. Vi har inga poäng att lägga på utveckling. Vi fick ju det. Gjorde det förra gången, ja. Just det. Det spenderade vi. Ja, okej. Okay. För att få extra XP. Just det. Jaha! Ja, det var ju där vi sa om dagboksanteckning. Om ni skriver dagbok så får ni ett extra XP varje gång. Det är gjort idag. Mm. Det känns som lite av ett sånt spel där man kanske får XP väldigt fort och sen har man köpt allting. Ja visst, känns det så. Ja. Mm. För, ni fick, för att ni deltog, ni fick mörk hemlighet, fick några. Lärt er nytt. Ja. Mm. Och sen extraordinärt, har ni inte gjort något idag va? Nej. Nej, det räknas inte som extraordinärt att ramla ner från ett staket. Till. Så 3 XP fick ni ju, plus dagboks-XP då. 4. Ja, då... 24 då? Ja, då fick det ju på 4. Mm. Åh, 5. Men sen var det ju det här med utvecklingspoäng för slottet med. För ni har ju spelat scener här. Mm. Har ni spelat minst en scen i högkvarteret? Ja. Ja. Ny form av väsen? Nej. Besökt en trolldomsplats? Nej. Har ni utsatts för trolldom? Nej. Har ni tagit med er okulta böcker eller andra viktiga föremål tillbaka till högkvarteret? Nej. Nej.
Har ni knutit viktiga kontakter? Ja, ni har ju i alla fall träffat henne idag, så det tycker jag ni ska få. Ja. Var mysteriet extra svårt och episkt? Nej, det var det inte. Nej. Så två utvecklingspoäng. Ja. Och då har ni totalt två eller tre, va? Två. Mm. Kan vi spara till nästa gång? Ja. Jag tror inte vi kan köpa någonting för två ändå också. Nej, precis. Okej. Okay. Bra. Mm. Jag köper upp Close Combat, får jag det? Ja. Jag känner att jag kanske behöver det inför det här kriminella gänget. Jag känner att Rolf behöver nog köpa upp den här sista vagabondlangen. Mm. Luffarknep. Vad gör den? Luffarknep. du får lättare att dölja dig själv eller föremål. Ja. Den vill nog säkert Ingrid ha också. Tjuven. Det var därför. Alltså Rolf och Ingrid på den här skattmästa. Bara, nej. Jag vill verkligen inte ha det. Jag var så glad att Sören. Rolf ville ha. Ja. Men nej. Jag känner, ska det vara seriöst då ska Sören ha den. Tar vi lite lätt på det, ja då kan Rolf få det. Hånar vi det här, ja då kan Ingrid ha det. Kommer vi aldrig få se röken och några pengar eller saker och länsa på platsen. Hörrni, eftersom det är första gången som jag håller tiden. Mm. Så tänkte jag att vi skulle köra en liten enkel utvärdering också. Mm. Med fokus på idag. Vad som har varit bra och vad som har varit dåligt. Och så får ni också chans att lyfta roliga händelser eller spännande händelser. Minnesvärt så. Ja, nej, men jag tyckte det var ganska... Det var bra idag, även om det inte alltså, hände så mycket fläng så, här, så fick vi ju lite mer knas på eller förankring på karaktärerna i sällskapet. Mm. Så det var skönt. Kul med gästspelare igen, som gjorde en galen Linnea väldigt bra tyckte jag. Ja, det håller jag med om. Visste du om att din mamma skulle vara med idag, Arut? Nej, men jag anade något och tänkte att det var så här en kamera och det var någon här inne i den här Foundry-saken. Ja. Ja, har du någon minnesvärt idag, Arut? Ja, nej, men det var väl kul att mamma var med. Eller Linnea. Mm. Något som inte var så bra? Det hände väl inte så mycket. Det tog väldigt lång tid med det här protokollet, insåg jag när jag var mitt i. Oj, vad sakta det går. Möten brukar göra det. Ja, men man kanske inte behöver lajva tråkiga möten. Ambitionen med det var ju att ni skulle få en känsla av vad det är för saker på dagordningen. Vad sällskapet faktiskt är intresserade av. Liksom. Ja. Ja, men det funkade jättebra som det. Alltså det... Även om det kanske inte hände så mycket så var det ju ändå det är en grund som är lagd där som hjälper oss sen. Liksom. Mm. Jag tyckte det var väldigt roligt med en handout. Att man fick läsa, liksom, helt plötsligt bara fläks ett mötesprotokoll upp och en ed. Och det var så himla roligt, vi skulle läsa eden och vi var så fruktansvärt osynkade med varandra. Det var sådana här små detaljer som jag verkligen gillade. Helt plötsligt började Linnea titta upp i taket och så liksom försökte porträttera så jag och Patrik. Vi såg inte någon annan som också började titta upp i taket. Jag vet att jag brukar göra det på riktigt när folk tittar någonstans. Så brukar jag också börja titta. Och sådana här små detaljer och jag tycker det var lite roligt att föreställa sig liksom vad man ska ha för titel nu och vad klarar man av här nu, vad ska man göra här i huset och liksom känna att alla blir engagerade i huset på något sätt. Mm. Att känna att vi har ett ansvarsområde. Och sen det negativa var den där jävla grinden. på knäppet för den jävla fången som bara irrar runt och bara håll dig till planen dumma fången. Han försökte hitta väskan. Jag hade ju tänkt att han skulle in och bli ertappad av Algot om inte du hade plockat honom på ryggen. Algot som satt hela natten liksom, eftersom han inte hade tillgång till sitt rum så han suttit där hela natten och tittat på privatdetektiven liksom.
gått och plockat upp kläder till er samtidigt som han inte har velat släppa blicken från honom. Jag tycker att... Ja, förlåt. Nej, jag skulle bara lägga till att det är roligt med gästspelare. För att I didn't see it coming. Jag hade inte ens på den här videon som jag får skifta mellan sidor. Och helt plötsligt så bara dök. Jag bara, hallå frun, hallå, du vet, håller på. Och sen så är jag på att skifta så bara, oj, det sitter ju någon där. Det är jätteroligt. Ja, då blir det lite mer så här händerna i liksom knät och bara, nu måste jag sköta mig. Det är så typiskt att tekniken strulade där också, att jag inte fick ljudet att funka direkt. För annars hade det varit ännu mer rakt på. Där. Ja, men ja. Men jag tycker ändå att eftersom vi är med i sällskapet nu så borde vi väl få någon nyckel till grinden. Ja, bra där. Det borde jag ha som är försvaret. Ni får ju styra upp där uppenbarligen. Ni får ju se till att bli ordning på torpet här nu. Ja. Men ni har ju märkt en sak och det är att Algot verkar ju ha en kuslig känsla för när folk står och rycker i grinden. Ja, det var därför han kom med i sällskapet. Det var hans övernaturliga förmåga. Folk som hänger i grinden liksom. Gatekeeper. Överlag funkar formatet så här med teknik och allt sånt, eller är det, hur känns det? Är det kul och är det något man kan förbättra? Eller något man kan göra mer av? Nej, men ibland, för jag får ju bli lite stressad när du gick omkring med den här fången och sen krockar jag hela tiden och kunde inte gå och bara kände, är det realt nu? För du då, ja. Då blev jag lite stressad. Men det löste ju sig när jag fick klaga och beklaga mig. Ja, jag har ju lagt väggarna lite knasigt där kanske. Ja. Det är lite grann så. För han kan ju flytta oss på andra sätt som inte vi kan. Ja. Så är det ju. Sant. Och sen har vi råkat, när vi säger att vi vill vara någonstans och han har ställt oss där sen. Glöm sig bort att det är en vägg emellan. Mm. Ja, det måste vara minsta lilla behöver man gå rätt för att komma igenom där. Då blir man lite sådär fastna på det. Jag tycker ni sköter det bra. Ni navigerar fint. Ja, vi börjar bära oss. Ni säger till när ni behöver ha hjälp att gå. Ja, ja. Jag är som en stolt förälder som håller er handen och tittar på era första spannsteg. Jag tycker det här är jätteroligt. Jag var ju inte riktigt beredd på att det här skulle bli en kampanj. Jag trodde vi skulle hålla som reserväventyr. Så det har ju... Jättebra! Gud, hörni, ha det! Ja, hej då! Hej då!